Jag måste fått en ben utav tjejen eller vad det nu är för godis. Vad duktig du är. Ja, det är bra kanske. Man kunde tro att vi har missat när det regnade så här mycket. Molly, kom! Du hör där det vankar kyckling så går hostarna. Så, du får också lite. Så, där. Och så, va? Nu kan ni dra igång. Så, varsågod. Kom, ja! Kom, iväg! Där, ja. Så, lite fart på er. Bara så, ja. Ja, det är bra. Hur duktig du är. Kom! Stanna. Bra det. Bra, men gör det inte till kamp är det du byter. Jo. En boll. Och där är is. Och där är boll. Svarligt. Molly. Där. Så. Varsågod. Sök. Ja. Halli. Här. Och då är det sök. Så. Ja, visst. Vattnet har stigit lite grann, ja. Så, vi har vagnen med oss igen. Utåt i stranden ska han få åka hem. Det är inte så lätt att putta. Vi har fått asfalt som det går i alla fall. Det här ser ut som man inte gjort något annat. Det går ju lättare och lättare. Det är bara att inte öva, hoppa i och hoppa ur. Sen vi var här, vi har haft fram och salta, så man ska inte gå sånt här. Alltså. Jag är inte ute på en månad drygt. Och sen har det regnat en del, och man har undvikit det också kanske. Alla senaste är rätt skönt. Ja, jag tänkte jag vänta till att man är lite, nu börjar det komma. Det är liksom upp i andra andningen här när allting... Signalkänsligheten är på topp, eller vad ska jag säga. Det är bara, jag bara jagar. Oj, nej. Ja, det är okej. Det är hon den farliga igen. Det var en farlig joggare som kom förut. Nej. Åh, vi stannar. Nej. Ja, det är bra. Ja, det är lite för mycket i dörrarna fortfarande. Nej. Åh, ja, bra. Kom då. Vi får gå lös så länge kvar den här räcker. Åh, ja. Ni vet. Jag kommer ju riktigt tydligt på. Jag har stigit rätt på sin brödmatt och annat. Men det var. Ja,